Aj, den sticks. Hej. Hej. En taggig boll som pratar. Jag är ingen boll, jag är en igelkott. Aha, det förklarar saken. Jag brukar se ut som en boll när jag sover. Eller när jag är rädd. Eller när jag är ledsen. Jaha, du sov? Nej. Var du rädd då? Nej. Då var du ledsen? Ja, lite. Bara lite. Men varför det? Jag har nästan inga taggar. Så de andra igelkottarna vill inte leka med mig. Jag ser inget fel på dina taggar. De är inte så många. Men de är jättefina. Tycker du det? Ja, de är kanske lite speciella. Ja, just det. Speciella är de. Vill du gå med mig till sjön? Ja, gärna. Vi ska bada.